Det är ganska mycket trafik här. I det här så kallade extravarvet i cirkulationsplatsen så återkommer det ett mönster i Winstons körning, och det är när vi ska ut ur den här cirkulationsplatsen. Här finns det en risk att många som kommer fram mot cirkulationsplatser stannar varken det faktiskt behövs eller inte. Och det blir konstigt. Jag tror att Ella blir också lite tagen på sängen, lite överraskad över den här situationen, men hon hanterar sig. När vi kommer fram till den här cirkulationsplatsen så är det intressant, för att här finns det en risk att många som kommer fram mot cirkulationsplatser stannar varken det faktiskt behövs eller inte, bara för att vara på den så kallade säkra sidan. Joel gör inte det. Han tittar framåt, han håller hastigheten framåt och han ser att det inte kommer någon, och varför ska han stanna då? Det behöver han alltså inte göra, utan han fortsätter bara köra på ett väldigt bra och smidigt sätt. Okej, då har vi kommit in i det som heter Gnista-rondellen i Uppsala, och det är rätt så mycket trafik idag. Vi får stå och vänta en stund innan vi kommer in då i själva cirkulationsplatsen, och när vi väl kommer in där så dyker det upp någonting helt oväntat. Det är en cyklist mitt i rondellen. Och det blir konstigt. Jag tror att Ella blir också lite tagen på sängen, lite överraskad över den här situationen, men hon hanterar cyklisten bra. Det gör hon faktiskt. Däremot så kan jag redan här upptäcka en viss tveksamhet i hur hon jobbar med placeringen och uppsikten, teckengivningen och så vidare, och samspelet med den trafik som kommer bakom. För Ella hade ju mycket väl kunnat köra in framför cyklisten så fort hon hade passerat den. Men istället så blir de kvar i det vänstra körfältet och agerar lite tveksamt och så. Men jag tänker just där och då att det kan ha att göra med situationen. Det är början på körprovet. Det är en cyklist som har dykt upp som inte absolut hade någonting alls där att göra egentligen. Så jag bevarar ändå det här i minnet så att säga under körprovet för att se lite grann hur det utvecklar sig längre fram. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli kuggad, utan boka in en körlektion med i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion i appen så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så riskera inte bli kuggad, ladda ner appen och kom igång direkt. Ja, på väg in i cirkulationen och på väg mot väg 288 så har vi 2 stycken körfält i samma färdriktning här. Och som jag pratade om i början innan vi åkte ut så tittade jag en del på avsökningsrutiner förstås. Hur man ser sig för till trafiken. Och när du kör ut i en cirkulationsplats med 2 körfält eller ur en cirkulationsplats med 2 körfält så måste du korsa ett annat körfält. Och det vill jag som inspektör att du faktiskt ser dig för. Här lägger jag märke till att Winston inte jobbar så här väldigt bra med avsökningsrutiner. Den så kallade döda vinkeln just i det ögonblicket han åker ut ur cirkulationen. Ja, men då gör du så att du kör runt och så ska du ut där sen. Jag ska in där, ja. Ja, okay. Precis.
I det här så kallade extravarvet i cirkulationsplatsen så återkommer ett mönster i Winstons körning, och det är när vi ska ut ur den här cirkulationsplatsen. Ja, dels ger han tecken innan han tittar, och sen när han då gör det här körfältsbytet, han korsar det yttre körfältet, så tittar han liksom inte förrän efter han har korsat det egentligen. Och det är som sagt var ett mönster, någonting som har återkommit under hela Winstons körning. Nu kommer vi fram till en cirkulation som så här dags på dagen kan vara lite utmanande, för att det är rätt så mycket trafik. Och jag vill se här nu då förstås, det är att Vide inte blir allt för avvaktande, att han liksom aldrig tar mod till sig att köra in i cirkulationen. Men jag vill förstås heller inte se att han blir stressad och pressar sig in framför de andra. Det fanns ett ögonblick i den här situationen där jag trodde att han skulle köra iväg lite för tidigt, som jag var lite på spänn. Men Vide gjorde det bra. Han väntade tålmodigt och tog den lucka som var passande för att vi skulle komma igenom det här på ett bra sätt. Ja, det här är ju första cirkulationsplatsen som vi kommer till som har lite trafik, och det är rätt så mycket trafik faktiskt. Och Louise gör det här riktigt bra, för det kommer trafik, och i ett ögonblick så tror jag att hon tänker köra, men hon gör en ny bedömning och tänker att nej, det här funkar inte, jag måste vänta lite grann. Dessutom, jag vet inte om ni kan se det på filmen här, men det dyker upp en skåpbil precis till vänster om oss, och den skymmer ju sikten, och det gör Louise väldigt bra att hon väntar ut skåpbilen för att se om det verkligen är så att det inte kommer någon bakom då innan hon kör. Så att hon inte kör i blindo. Så det här gjorde hon riktigt bra. Det gjorde ett väldigt bra intryck på mig.